Hallå vänner och välkomna till en ny video. Idag blir det ingen vlogg utan vi ska ta och testa att baka två stycken nya bröd. Den ena heter Utterströms dagisbröd på filmjölk och sirap. Ingen jäst i den. Och den andra som vi ska baka heter så mycket som de baguetter eller tebaguetter. Baguetter. Alltså, det måste ju vara te. Baguetter. Det står så här. Ja, det ska jag i alla fall testa att baka också. Kolla hur de ser ut. Så, ser de ut. Okej, hörni, hoppas att ni mår super bra. Vi sätter igång direkt med att baka två olika budgetsmarta bröd. Ni vet, jag köper ju inte bröd själv det här året utan allting ska bakas själv. Så vi sätter igång på en gång. Inget mer snack, Ellie. Okej, hörni. Vi börjar med dagisbrödet. Där man lägger i de torra ingredienserna först. Och det är 1,8 liter rågsikt och 1,5 deciliter vetemjöl. 4 teskedar bikarbonat och 2 teskedar bakpulver. Sen har man även i 3 teskedar brödkrydder. Blandar ihop det här och jag har aldrig använt brödkryddor förut. Men det gick jättebra. Ni kommer märka min skepsism senare. När man har fått ihop det här så lägger man i 1 liter filmjölk och 3 deciliter sirap. Och det här är de enda ingredienserna som ska vara i. Degen blir kladdig. Men ja, recepterna har ni i beskrivningen. Jag skriver upp dem exakt så som jag gör dem. Och det är så mysigt att baka med Adele. Alltså det här är ju Johannas minsta lilla tjej. Jättemysigt. Ja. Ja, fast det ska man nog inte smaka det här förrän det är färdigt i ugnen, vet du. Va? Det här är inte som bullar. Nej. Nej, så man måste vänta tills det är färdigt i ugnen. Sen lägger ni bara över det i formar. Det stod att man kunde använda 2 eller 3. Och jag vet egentligen inte vilka formar man skulle ha. Men jag valde de här 2 som jag har gjort limpor på förut. Ja, ni kommer se med tiden. Jag vet inte att potten är... Medan det andra brödet är i ugnen så börjar vi med det som heter de baguetter, tebaguetter, jag vet inte uttrycket. Så. Här är det varmt nu, men här ser jag att vi ska smälta lite smör här. Mm. Och när det har smält då ska vi hälla i ägget. Ja, ägget ska vi ta sist. Men här i ska vi lägga i lite vatten och lite mjölk så fort det har smält. Så vi väntar. Det där är mjölk. Så kan man göra tills det smälter. Oj, titta. Ska vi äta det sen? Ja, vi ska äta brödet sen, ja. Vilken tur att du är här och provsmakar, eller hur? Jag har alltså smulat ner 50 gram färsk jäst i maskinen, i bakmaskinen. Och så smälter jag 100 gram smör tillsammans med 3 deciliter mjölk och 2 deciliter kallt vatten så att det får en 37 grader. Innan jag flyttar över det. Kommer du gå i det här som du kan baka hemma sen? Där är du, ja. Det här är en perfekt temperatur. Nu flyttar vi igen. Så. Nu ska vi hälla över det här. Om du håller här på kanten. Ja. Där måste du hålla då. För den andra är varm. Så häller vi över allting hit. Oj. Oj, ja. Och sen ska ni bara läsa. Få upp, vad heter det? Luckra upp gästen. Men gud, jag tappar ju bort orden. Gästen ska lösas upp. Och sen ska ni med de torra ingredienserna. Jajamän. Och Adele tar äggena. Oj, vad du kan. Bra. Och så tar vi och flyttar över ägget hit. Hjälper till. Så, och sen en till. Ja, jag ska in i skålen.
så gullig. Okej, så det man gör i alla fall att man lägger i 2 ägg i det här blöta innan man lägger i de torra ingredienserna. Och det man har i, det är 2 teskedar salt, 3 matskedar strösocker och sen har man i 13 deciliter vetemjöl special. Och jag mäter ju inte det här, ni vet ju det, att jag mäter ju inte upp längre vetemjöl. Hellre en lite kladdigare deg än en för torr deg. Det här säger jag hela tiden. Och känn er fram på degen. Så det är super smidigt. Och den förra limpan som jag, eller de andra 2 limporna som jag har gjort innan, de är i ugnen just nu i 45 minuter på 100 grader. Och efter 45 minuter, då ska de vara inne i en halvtimme till, fast i 175 grader. Men tiden stämmer inte, så ha gärna i en stektermometer på det brödet. Vad är där? Det här är ett lock som gör att nu ska den få vila här, vet du. Så, bra! När det här har jäst i ungefär 30 minuter, då ska ni skära ut dem och forma dem till såna här små baguetter. Och jag fick tips ifrån er förut att väga hela degen. Den här vägde 1773 gram. Och det blir ungefär 98 gram på 18 små baguetter då. Så jag mäter faktiskt upp dem på en hushållsvåg för att försöka få dem mer jämna. För som ni märker när jag bakar bröd, det är att de blir väldigt olika i storlekarna. Så är ni som mig som inte kan måtta med ögonen, så är det verkligen ett tips att väga upp dem på en sån här hushållsvåg istället. Och ja, de blir kanske inte snyggast för världen. Det funkar absolut. Det blir super bra i alla fall. Och bara rulla upp dem. Lägg dem på en plåt. Och sen så ska de jäsa igen i 30 minuter ungefär. Innan de är klara. Och det är ganska perfekt timing i och med att limporna var inne däremellan. Och så hinner man äta lite lunch. Och man hinner göra lite annat. Ja, medans bröderna blir klara. Dagis. Heter det dagisbröd eller vad? Jag får dagisbröd. Nu får man, jag har en lynchad på kanalen här. Men. Jo, dagisbröd. Den har varit i ugnen nu. Alltså i över en timme. Och fortfarande inte klara. Jag stoppade in en sån här termometer. Och den står på 92 grader. Så snart är de klara. Men jag vet inte om jag hade för stor formar. Så jag har lagt på aluminiumfolie. För att det inte ska bli bränt på ovansidan. Så jag skulle säga att gå efter en termometer om ni gör i limpform så som jag har gjort. Men det är snart färdigt i alla fall. Och nu håller de här tebaguetterna. De baguettes. Håller på att jäsa för andra gången nu. Men asmidigt. Jag har Adele och Johanna på besök här. De ska äta pannkakor. Superbra. Jag tror att det här är ett bröd som jag kan gilla, men inte som mina barn kan gilla. Ja. Ja, får låta det vila lite kvar i formarna, kanske. Och frallorna står att man ska skära små snitt i, och jag gjorde bara det på ena plåten för att jag tycker inte att det, alltså jag tänker så här, vad spelar för roll? Oj. Det ser ju verkligen ut som att man har på. Oj. Ja. Jag har bullor. Kan vi bröd? Den är jättevarm. Det är jättevarmt här. Efteråt. Jag har precis räknat ut att de här frallorna kostar ungefär 50 öre styck när man gör de här själv. Men limporna har jag ingen riktig aning om vad de kostar faktiskt. Vad är det? Nu stör det lite i vloggandet. Jaha, nej. Jag bara funderade på vad hon sa. Hon bakar en kisskopp. Jaha, hon bakar en kisskopp. Okej, hörni, kolla in det här. Här har vi alltså budgetbröd. Det här är fan mycket alltså. Mm. Det är imponerande. Kolla!
dagens bröd. Jag har inte testat, så här ser det ut. Så. Jag har inte testat limpan ännu. Så här ser de ut. Jag vill inte skära upp de här innan den har svalnat helt. Det här är ingenting som jag tror att mina barn kommer gilla. Det luktar väldigt mycket kummin. Så ett tips till er som om ni har barn som är lite känsliga för kummin och sånt där. Hoppa över brödkryddorna. Jag köpte såna här brödkryddor. Så gör utan, då blir det typ mer sirapslimpa kan jag tänka mig. Jag antar att färgen kanske kommer från sirapen. Det är jättemycket kummin. Men jag skär inte i det idag, utan så här ser det ut. 2 limper, 18 frallor. Jättebra budgettips. Att göra mer själva. Hörrni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa. Och från och med februari så kommer det bli en hel del budgettips av olika slag. Så vi ses nästa. Puss och kram, hej!